Volym 2, Anders och Anders. Andra podden är det som gäller. Senast var det Thomas Malmqvist och idag har vi nöjet att välkomna Adrian Colgjini. Välkommen. Tack ska ni ha. Hur mår du? Allt är lugnt. Tränat lite häst idag. Någon riktigt fina hästar eller? Det är bara fina hästar. Engman, hur är det med dig? Det är väl alldeles utmärkt. Och ja, det ska bli spännande att få höra vad du tycker och vad du förväntar av den här kvarten. Om vi börjar så här, 23 år ung. Du är etablerad i den svenska eliten. Du körde in över, du har passerat 10 miljoner kronor. Du är trots allt bara lärling. Fast om jag ska vara ärlig, har du inte fått allt serverat på ett silverfat? Både ja och nej. Man kan, det var, man kan väl säga så att allting har varit förberett, men jag har fått duka det själv, om man säger som så. Jag har fått jobba rätt så hårt. Jag har verkligen fått ge 110% och lite till vissa gånger. Så det är inte bara att kliva in i det och få det som det är, utan det är, man måste verkligen ta för sig och klara av det här. Annars går det åt helvete på en kvart ungefär. Är det sant att pappa ställde i ordning lite besvärliga hästar åt i början av karriären så att du skulle lära dig? Ja, det var den ena skuttburken efter den andra, kändes det som. Så det tog lång tid innan min första seger kom. Och jag vet om att Bengt Adelsson ringde och skällde på pappa att nu får vara nog med skithästar till honom. Nu får han väl få lov att vinna sitt första lopp. Så. Vilken var första vinnaren? Det var Musician här på Jägersro faktiskt i ett amatörlopp. Jag kommer ihåg det. Det var, alla var på plats faktiskt. Det var precis som att alla hade på känn den dagen att det skulle ske. Det var dags? Ja visst, och polarna var här. Och hur gick det till då? Ja, då tog väl dödes ganska så tidigt och sen så på sista bort och lång så tryckte jag gasen i botten redan 800 kvar och mosade Håkan B som redan då skrek grattis till mig. Sen var det ångest hela vägen in i mål för man hade ingen riktig koll på grejerna. Så. Blev det hårt då? Nej, det var vann ju med 20 meter men det kändes ju... Det kändes starkt. Ja, alltså, även 50 kvar så kändes det inte klart. Liksom, så. Det var en ruggig känsla. Det är ju liksom, det är som alla säger, det är fantastiskt. Och det glömmer man ju aldrig bort. Verkligen inte vilken häst det var man körde heller. Var det givet att det skulle bli just travet? Jag syftar på att du var duktig som hockeymålvakt, du var duktig i hästhoppning. När tog du steget att nej, nu satsar jag på trav? Alltså det var långt ifrån givet förrän jag blev 17 år ungefär när jag la ner verksamheten där med hockeyn. Jag hade ridit i och spelat hockey, kombinerat det sedan jag var 5-6 bast. Hur det gick till, det vet jag inte riktigt, men mina föräldrar har verkligen varit fantastiska där och hjälpt till, för jag red ju på hög nivå och spelade hockey på hög nivå. Sen när det började köra ihop sig med hockeyn, då sa jag bara, nej, nu får det vara nog med det här skitet, nu tar jag licensen. För jag hade ju haft chansen att ta licens redan i 1,5 år innan jag tog den, så då bestämde jag mig för att nu skiter jag allt annat, nu kör jag på travet. Var det bara Redhawk som gällde eller hur långt kom du då? Det var, jag spelade ju deras J18-lag och det var ju elitsatsning då redan. Och, det var i Malmö? Liksom, ja, och det var träningar 4-5 dagar i veckan och så matcher på helgerna, så bara det var ett jobb i sig. Du måste ha spelat med Sylvegård junior och med Rihijärvi junior och de här. Vi spelade ihop, ja. Både jag med Emil och Alexis och ett gäng grabbar till som har gått bra för så. De lirar man med. Hästhoppningen, hur långt kom du då? Jag red ju på hög internationell nivå. Jag var med i 2 Europamästerskap på D-pony och vann nordiska mästerskapen 2 gånger. Det var på absolut högsta nivå. Och det har du nytta av än idag, misstänker jag? Det var verkligen. Det är själva tävlingsmomentet framför allt. Men också just det här att jag lärde hästen från ryggen. Jag känner det verkligen att man har jäkligt bra kontroll på hästen från vagnen. Just för att jag fick lära mig hästens mun och rörelsemönster uppifrån ryggen. Du ger cred till dina föräldrar. Hur är det att ha Lotvi som pappa? Ja, stundtals är det väl som att ha som pappa och som chef så är det att ha mellanåt 4-5 olika personer runt omkring sig. Det gäller att man
känner honom utan och innan för att läsa av vilket humör han är på och hur man ska ta honom. Han är väldigt speciell, men han är jäkligt målmedveten och han gör verkligen allt för att det ska vara så bra som möjligt för mig och vår familj. Han fortsätter att investera stenhårt för min skull just nu. Och han vill bara att det ska gå bra för sin familj och sina barn. Och det vet jag, det tar jag med mig varje dag. Liksom, att allt han gör, hur irriterad man än kan vara på honom, så är han bara en riktigt bra pappa. Är det bara en fördel att heta Collin, eller kan det vara en nackdel också? Det är jäkligt många nackdelar, men stora fördelar också. Jag får ta mycket av pappas skit ofta, har jag fått ta genom alla år och har härdats genom det. Det är fortfarande än idag att många har svårt för att skilja att jag och pappa är två olika personer och inte en person. Det har ju mycket respekt med sig att man heter Collini. Hur ser det ut ute på gården? Vem bestämmer det dagliga? Jag var ute och hälsade på er för några veckor sedan och då var du uppe på tränarkursen. Och det verkade på Ludde som att han saknade dig hemma på gården. Ja, så är det ju. Jag har ju full koll på träningsbiten där hemma med hästarna och tar ett väldigt stort ansvar där. Och det har ju växt under flera års tid att ta över det, utan det har inte varit att en dag kommer han till mig och säger att nu ska du sköta det här och det här, utan det är bara någonting som har kommit naturligt och det kanske han inte riktigt märker av förrän jag väl är borta. Och eftersom att det finns så mycket mer där hemma att ta hand om som han måste sköta. Det är fölmära, kors och tvärs, det är åringar och det är föl och det är byggen. Det är en jäkla massa byggen jämt, känns det som, banor. Ständiga och projekt. Ja, nu håller vi på att bygga ett nytt stutteri där hemma som vi ska ha på VOM då. Så att verkligen gården kommer vara helt komplett. Att allting kommer finnas där. Vi kommer inte behöva massa olika gårdar för att driva här verksamheten, utan det här är väl sista riktiga rycket han gör nu för att VOMs nygård ska vara komplett. Det handlar mycket om dig, om Lutfi och lite om Dante som vi har sett på banan. Men vad har mamma Anna och lilla syster Camille betytt för dig? Mamma har ju betytt otroligt mycket för att jag ska kunna göra allt det jag har velat göra efter skolan. Och det har ju varit framförallt ridningen som hon har hjälpt mig något extremt. Jag kommer ihåg som mest hade nog 5-6 ponnyhästar där hemma. Och hockey på det. Och så skola. Och sen så runt om och tävla kors och tvärs. Hon tog lastbilskörkort för att kunna köra runt med mig. Bara det var ett projekt för henne. För det var inte det lättaste. Och hon har verkligen ställt upp i ur och skur för mitt bästa. Och det är jag enormt tacksam för. För jag har haft ruggigt stor nytta av det idag. Det kan jag säga nu som 23 år. Det tänkte man inte riktigt på då. Men nej, fy fan vad hon har betytt mycket. Syran då, som vi inte har hört och sett så mycket av? Nej, syran är hon är cool. Hon är jäkligt lugn. Hon är absolut lugnast i familjen. Men hon... Hon försöker ha lite koll ändå, även fast hon inte är speciellt intresserad av travet. Men jag har rätt så bra kontakt med min syster. Vi kan snacka om det mesta faktiskt. Inte så ofta om våra karriärer, utan mer allmänt och privat. Alltså, hon rider lite på hobbynivå nu, men travet är hon inte dugg intresserad av. Någon gång så tjoar det till ner i vardagsrummet. Ordentligt. Då har det varit något storlopp som antingen jag eller pappa har kört. Då kommer hon ner i huset och sitter rum och undrar vad fan det är frågan om.
Ja, vi vann precis stort lopp och blev ja, men gud vad kul då, ungefär. Det går hon. Ja, så går hon igen. Så. Så hon blir inte familjens monterryttare då? Nej, det lutar åt att det blir något helt annat för hennes del faktiskt. Vad siktar hon på? Nej, det vet jag faktiskt inte riktigt. Det är svårt i den åldern, så det kommer nog inte komma till henne för om ett par år vad hon vill bli. Vi ska gå vidare och vi har tagit fram några ljudklipp här som vi tänkte spela upp för dig. Och sen så, det var väl ungefär 25-30 sekunder, sen så får du ju chansen att kommentera det efteråt. Jag garanterar att du kommer ihåg. Kommer vi och Beverly Boulevard upp till tre Kirin Design. Kommer in på upploppet, då är det Nio Beverly Boulevard som har svept till och tagit över ledningen, följt av Kirin Design. Långt ut flyger också nummer 8 Jet Set, men det är Beverly Boulevard som är fullständigt överlägsen för Adrian Collini. Beverly Boulevard! Är det en V75-seger på Jägersro? Så är det. Mm. Rätt så tidigt på året, 6 februari. Mm, jag kommer ihåg det. Jag var inte speciellt inställd på att testet skulle vara i toppform den dagen, men fick klara indikationer av tränaren att det ska fan se till att köra för vinst idag. Hon var helt överlägsen. Jag pratade faktiskt med Mats Öhman tidigare idag för att han är nominerad som årets amatör på Jägers. Mm. Och han sa att du har mycket... Det är mycket din förtjänst att året har varit som det har varit för Beverly Boulevard. Förstår du vad jag menar? Mats är en väldigt ödmjuk man. Väldigt snäll och god om att göra. Så det tycker jag inte alls det. Han är jäkligt duktig själv. Men det är klart att man har lagt manken till och sagt vad man tycker om hästen. Och vad jag känner i loppen. För att han kan sköta sitt tränarjobb som han ska med hästen sen. Vi ska fortsätta med ett par julklipp. Här kommer nummer 2. Rinnar i den sista svängen. Han har ett hel del att hålla med igen så länge. Ludvig Gordini bakom nummer 2, Mosaic Face, som då får sträcka ut 1500 meter, var 12,7. Svänger in på upploppet strax, då har han stuckit undan Mosaic Face. Lämnat Dreams Take Time, ut i banan provar Spartan Kronos, men de har väldigt långt fram till 2, Mosaic Face, som är på väg tillbaka. Spartan Kronos provar ut i banan, han är tillbaka i form, den här nummer 2, Mosaic Face, som har lämnat de övriga med flera längder. Här kommer nummer 2, Mosaic Face, och Ludvig Colgini. Här vinner han ett Olympiatravsförsök. Tyvärr, det enda loppet han har vunnit i år. Resten. Jag skulle precis säga det, det var en seger. Ja, men det var det mest chockartade segern från honom i år. Från stallet överhuvudtaget. Alltså, man minns ju förhandsnacket där. Att, ja, men det var katastrof, han kunde inte träna hästen. Han ville inte träna, han var helt värdelös. Du ville stryka honom, va? Ja, visst, och det var pappa också inne på ett tag. Och han brukar alltid andas optimism in i det sista, men nu var det fan så på håret. Men... Nej, vi kör och vi ryckte skorna på honom och så var han ju bara så jäkla bra hästen. Det var en typisk musikprestation, out of the blue. Det finns ingenting man kan säga mer, så det fanns inte att han skulle göra ett sånt lopp. Han är lite, är han lynnig eller nyckfull, eller ska det vara på hans villkor? Ja, oh, det ska bara vara på hans villkor. Det är en sån bortskämd primadonna där hemma. Det är liksom, han skiter i allt. Och bara så länge han får följa sina rutiner så är jag nöjd. Allt annat runt omkring, det spelar ingen roll. Det kan brinna i hagen bredvid. Det bekommer han inte. Han är en otroligt cool häst och en riktig sköning. Vad gör han idag och vad händer nästa år? Han vintertränar för fullt. Han tränas hårdare än någonsin. Och dessutom så har vi börjat tömma honom lite för att han ska börja betäcka. Så han kommer bli avsnings på deltid, men han kommer även tävla vidare nästa säsong. Då kör vi klipp nummer 3. Bakom som tvåa i tredje spår har vi 10 Dantebok, och när vi kommer in på upploppet i Hugo Åbergs Memoria så tittar han samt kring Adrian Cortini. Han tittar man på konkurrenten Robert B kommer ut i tredje. Då rycker han undan bakom Mosaic Face. Nummer 3, Mosaic Face, har greppet, ett propulsion leder fritt. Här finns på Robert B. Här kommer en propulsion från ryggledaren. Är på väg upp utvändigt. Det är nummer 1, propulsion. Han är omöjlig, Kinström. Men jag tänkte du 300 kvar. Jag tänkte hela sista sväng att det här loppet, det kan jag inte förlora bara. Det finns ingen möjlighet, för att jag satt med ett sånt ton i linorna. Så jag tänkte att min farmor kan vinna det här loppet. Så lätt kommer det att bli. Men
Sen hade han en enorm speed kvar i propulsion som man bara inte kunde räkna med, för att jag tyckte att jag satt så på läken att jag hade så pass mycket kvar. Så. Ja, det är den absolut tyngsta förlusten i min karriär än så länge. Och då har jag ändå kört rätt så stora lopp och varit tvåa i några stora lopp. Men det här på hemmaplan, Hugo Åbergs, när man har chans att vinna det. Och man känner sig så klar. Närmare kommer du inte ens? Nej, det finns inte. Alltså, sitter Johnny med lite starkare häst i 20 meter till on track piraten, då vinner loppet. Alltså. Det är 20 meter som krävs för att han inte ska komma ut de 20 meterna. Då är jag hemma. Du är en ruggig tävlingsmänniska. Har du inte tagit och smälta sånt här? Då kan du inte gjort det igen. Nej, det här var rätt så tuff period. Alltså, jag, på söndagen så tiltade det rejält för mig när jag blev trea med Pasitea i Storchampionatet. Hon gör ett enormt lopp ifrån dödens. Ruggig taktikmiss. Jag trodde att jag skulle komma till ledningen där. Och fick het häst på kuppen. För att jag laddade på för ledningen. Och hon gjorde ett enormt lopp för att trea. Jag hade kunnat vinna det på 10 olika andra sätt. Men det enda sättet som inte fick ske, det skedde. Och sen på tisdagen redan så kom det här jävla Hugo Åbergs. Det kom två käftsmällar på. Ja, det kan man lugnt säga. Så, ja, det var faktiskt jävligt, jävligt jobbig vecka. Det tog nog i alla fall ett par veckor innan man återhämtade sig. Men Hugo Åbergs kommer inte smälta förrän jag har vunnit skitet. Hur ofta kör du om de här loppen i huvudet? Ja, så sällan som möjligt, men det händer. Vi tar det sista klippet också. Rycker Ludwig Colgini undan. Då galopperar en rygg på ledaren nummer 5 Ultimate Wine. Då är det klar ledning här, utgången av den sista svängen för ett taget Kronos som kommer in i fullständigt överlägsen ledning. Takte Tribute har lämnat de övriga med 20-30 meter. Ren defilering av den sista bilen från Ludwig Colgini med nummer 1 taget Kronos som vinner Takte Tribute. Ja, det här var jag faktiskt irriterad på pappan. Jag tyckte det var så sjukt onödigt att köra 10-1 eller 10-blankt eller vad fan han sprang. Men det tyckte inte han? Nej, han tyckte det var skitskoj. Så det var bara ett jävla 70 000 kronors lopp. Ja, men du ska få se, sa han. Jag ser så, för det var, han vann ju med 100 kändes det som. Det var bara ett skitlopp. Och sen så gick han ut i Breeders' Crown. Nej, han var ute i Gävle efter det och vann på 9-9 för Erik och var helt enorm hästen. Satte ytterligare ett svenskt rekord. Sen fick han ett preparellopp man hade bakspår. Det var nog skönt för hästen för att kunna varva ner lite grann på Axvalla. Och så lugnade hästen ner sig igen för att han var lite skärrad nu med två 1600 meters lopp. Springa 10 tider i full karetta hela vägen, så det var så klockrent att han fick det här ryggloppet på Axvalla, för då lugnade ner sig helt. Och det var vinst av Björn att han kunde vinna Breeders' Crown sen i november. Så han visste återigen vad han gjorde. Om vi backar till det Tractor Tribute, det verkade på din far som det var en väldigt viktig seger för honom. Det var det definitivt. Hans stora idol och förebild vet jag har varit Bo William i massvis med år. Jag har hört många historier som pappa berättat om just Bo William. Och jag kommer ihåg att när jag var mindre så satt jag jämt med honom här uppe på tränarfiket när det var trav här. Och han har varit god vän med Johnny massa år, kört åt oss och varit nära familjen. Även Jimmy har han haft väldigt god kontakt med. Så det var nog väldigt stort för honom att alla de var samlade och att han fick vinna det loppet. Det var lite som att cirkeln var sluten efter det. Det var riktigt häftig seger för honom. Det var lite i Bo Williams ande också att bara lämna hela fältet med god marginal som han då gjorde. Ja, precis. Det var häftigt. Riktigt häftigt var det. Mm. Vad ser du själv som ditt genombrott här? Du nämnde, du hade ju en Breeders' Crown-seger här, men vilket var ditt genombrott som kusk? Är vi i Östersund då? Jag står fast vid att det var Östersund. Det var liksom den dagen jag visade att jag verkligen duger i de här loppen också. Det är en sak att duga i de vanliga 30-40 000 kronors loppen. Men att komma ut med en häst som kommer från en Sweden Cup-seger.
han var en av världens bästa hästar då. Och i ett storlopp, Cup 2-lopp, 750 000 till vinnaren och bara kunna leverera på topp som jag gjorde den dagen. Det, för mig var det mitt genombrott och det kändes jäkligt bra. Sen vad andra säger, det skiter jag fullständigt i. Men det, just det loppet där, det var mitt genombrott. Vilken seger värderar du högst om du blickar tillbaka? Sweden Cup-segern i sommars elitloppshelgen där med Dante Bocco. Det var otroligt häftigt, mäktigt, fulla läktare, pappa var på plats, hela familjen var på plats, ägarna var där och det var liksom, det var så häftig stämning med allting och det märktes att det uppskattades av publiken att det var Vicolgini som fick vinna Sweden Cup också. Det var så otroligt häftigt lopp och häftigt regisserat också av pappa att låta mig få köra hästen i finalen för att han har redan vunnit loppet. Det var det står en absolut närmast av hjärtat det loppet där. När fick du veta att du skulle köra i finalen? I sista jobbet där hemma. Då sa pappa att den här skulle få vinna Sweden Cup med. Så sa jag, gör inte den här det. Så satt jag bakom Quick Fix. Nej, vänta då bara. Jag ska vinna i försöket med honom så får du hoppa upp i finalen. Och sen så börjar han att vela lite grann efter försöket. För att han är ju fortfarande som han är. Han vill ju också vara med i hetluften. Men så säger jag till honom, nu får du faktiskt stå vid ditt ord. Nu kör jag honom. Jag gör det då, sa han. Men det blev en nästan större uppmärksamhet på det här sättet. Att han kvalade in och sen fick du vinna finalen. Ja, det blev ju så. Och just att ägarna inte heller visste om att jag skulle hoppa upp till finalen. Det såg de i defileringsvolten att det är inte Ludde som sitter där. Det är Arden. Jaha, tänkte de. Okej, men vi kör då. Och så blev det ju så klockrent. Så allt är så häftigt runt det loppet. Alltså. Snacka om välregisserat. Ja, precis. Om vi ser framåt då, vilket lopp vill du helst vinna? Alltså, det största loppet man kan vinna som en tränare det är derbyt, så enkelt är det. Även fast vi inte har den publiken som de har till elitloppet så vet alla om att derbyt är det svåraste loppet du kan vinna och det är definitivt det loppet jag vill vinna. Men elitloppet är ett så pass det står så högt i kurs hos alla, det liksom finns i allas mun. Det spelar ingen roll vad de än heter så vet alla vad elitloppet är. Och det är klart att man ska vinna det loppet innan man avslutar sin karriär. Du får väl prata med far så han kvalar in någon häst i finalen i maj här så får du ta den i finalen. Ja just det, precis. Han kan väl ta Target Kronos eller någon annan sån där riktig speedkula så har han preparerat dem till jag hoppar upp. Men du har den om vi ska blicka framåt lite. För ett tag sedan så blev det klart att eller du gick ut med att du skulle åka över till USA till Jimmy Taktor. Det är många med mig som är nyfikna på när du åker och hur länge du stannar. Vad som är tanken bakom det? Jag har sagt nu att det kommer bli i slutet av januari. Kommer jag åka dit. Och jag kan inte bara sticka hur som helst. Vi måste planera och organisera lite där hemma innan. Men jag kommer vara där först och främst i 3 månader ungefär. Just för att se hur Jimmy tänker, hur han gör med sina hästar. Han plockar fram unga häststjärnor varje år. Och, det är ju definitivt en bra skola att gå. Alltså, jag har varit hos min pappa nu sen jag var 15 år, det är 8 år. Och, det är jäkligt nyttigt att se vad någon annan gör. Och ska jag åka till någon så ska jag åka till den som är bäst där borta. Och, som plockar fram världsartister på löpande band. Så jag vill verkligen, jag är öppen för allt där till när jag kommer dit och ser hur han gör med hästarna, hur han ser på hästarna, hur han tränar dem, hur han gör inför start, hur han grundtränar sina unghästar och ja, hela det kittet. Jag kommer fråga väldigt mycket. Men tanken är 3 månader då, varken mindre eller mer till att börja med? Ja, till att börja med så får vi ta det därefter, men det är svårt att sticka hela vägen dit med någon riktigt fast plan. Alltså när jag har så mycket här hemma som jag måste återgå till. Så, men 3 månader känns lämpligt och rimligt. Men du kommer hem? Jag kommer hem. Du gick upp kurs på Vången och du kan ta ut proffslicens nu. När gör du det?
Det står inte klart ännu, men när jag var 15 år så sa pappa, jag hade ungefär 6-7 år på det till att ta över det här skitet, sen orkar inte jag mer. Jag har satt jag som en jävla fjunig tonåring, visste ingenting. Och sen har han hela tiden sagt, ja men 2-3 år får du ta över, 2-3 år får du ta över. Så ingen vet, jag vet inte, men jag kommer vara redo när den dagen kommer i alla fall. Om man känner din far rätt så får du reda på det på Twitter eller något sånt där? Ja, något sånt va. Han gillar att överraska mig på obehagliga sätt. Då har vi någon fasta inslag i podden och nu är vi framme vid det första. Och det är att du ska få lov att tycka till om precis vad du vill. Förmodligen då inom travsporten, men det behövs ju inte det heller. Jag tycker att det är på tiden att... Att vi på Jägersro gör vår bana större. Att vi blir först i landet med att fixa en 14 meters bana eller 16 meters bana eller vad som. För vi har arealerna här och resurserna. Vi måste göra detta för att utveckla vår sport. Vi måste få hit publiken igen. Vi måste få dem till att se någonting nytt. Och det funkar inte riktigt som det är idag. Det är inte så roligt med travsporten som det ser ut idag. Att det, är liksom, det körs från start och sen så körs det sista 500 meterna igen. Det är svårt att rekrytera nya kunder till, och ny publik. Så, och jag tycker absolut att Jägersro ska bli först med det. För vi har verkligen förutsättningarna. Vi har stor publik här i Malmö. En väldigt kräsen publik eftersom att vi är så bra på så mycket. Och... Det är i tiden att vi utvecklar vår bana och både för sportens och publikens sätt men även för hästarna. För de här banorna är byggda för att springa i 20 tempo ungefär, 18-20 tempo. Och nu är vi nere på under 10 tempot. Så vi verkar ju på våra hästar när vi skickar dem till stora banor i Frankrike. Att de utvecklas något enormt i steglängd och... Hela den biten och kommer tillbaka hit och är 20-30 meter bättre än vad de var när de åkte därifrån. Så även för hästarnas skull så för att utveckla dem så måste vi få en större bana och det tycker jag att Jägersro ska vara först med. Ett annat inslag i vår podd är en fråga och i förra podden ställde Thomas Malmqvist en fråga till Johan Lindberg. Och undrade vad som händer efter 2018, om det blir en fortsättning på pokalåret. Och så här svarade Johan Lindberg. Hej Thomas, det är ju naturligtvis så att det hela bygger på den affärsplan som då vi har satt upp gällande ATG. ATGs intjäningsförmåga och tillväxt under de här åren ska naturligtvis generera att dels då den ökningen som kommer till pokalåret 2018, men det ska självklart också vara en nivåhöjning. Att ta sikte på någonting annat hade varit helt hål i huvudet egentligen om man säger så. Utan det ska vara en nivåhöjning och det som det talar för är ju att omsättningen har gått väldigt bra under den här tiden och planen hålls ju utifrån den takt som sattes upp från början. Så svaret på frågan är ja, det ska vara en nivåhöjning. Något annat hade varit väldigt, väldigt tufft. Och nu Adrian, vilken fråga vill du ställa och till vem? Jag har faktiskt en helt annan fråga. För det tjatas mycket om travpolitik och liknande. Men nu tänker jag på oss yngre förmågor som det inte alltid är väldigt lätt för travet har väldigt hög medieuppvaktning. Och det är många som har sina åsikter, spelare och publik och allt vad det nu är. Det är inte alltid jättelätt för de yngre. Jag är väldigt härdad, jag kan ta både en och sju smällar. Men det är för att jag har varit i en utsatt position i väldigt många år med mitt tävlande. Men alla har inte varit det och jag tror att det är många som skulle behövt ha en idrottspsykolog och kunna prata med. Men det är som i fotbollslag och hockeylag har de sin egna som är anställda av laget. Men i travet har vi inte riktigt det. Att
att man kan prata med någon och få lite tips och råd om vad som ska göras. Och kanske inte alla har råd med det heller. Så om det ligger i transports, svensk transports intresse att kunna anställa någon sån som åker runt till olika banor för att få prata med dem som vill. Och kanske att man kan, ja, men om man får något telefonnummer som man kan ringa till och prata med och liksom få lite tips och råd hur man ska kunna tackla olika motgångar och kunna ha ja, modet och glöden och fortsätta kämpa liksom, för att det är en väldigt utsatt sport alltså med sitt egna stall, och rätt vad det är så funkar inte bitarna på fler månader, och då kan det behöva vara bra att ha någon som man kan prata med. Nu har jag min pappa och familj pratar med, men alla har inte det. Så min fråga till Joel Lindberg, för det blir då ju, om det finns i svensk transports intresse och tankar och skaffa något sånt här. Jag kan tänka mig att mycket av dygnets timmar går åt att tänka trav, men om du bara bortser från traven hela dag, vad gör du allra helst? Ja, egentligen så vill jag bara hänga med mina polare. Säkert är det. Jag har väldigt god kontakt med mina kusiner, 2-3 av mina kusiner som jag har väldigt roligt med. Ibland sticker vi iväg. Jag har några kompisar också, så när jag inte gör någonting så vill jag bara ta det lugnt och chilla med boysen. På tal om att vara ledig, du är avstängd nu ett par dagar från incident i uppföljningslöpningen. Mm. Men, eller jag har sett den ifrån sidan och jag tyckte personligen inte att det såg så farligt ut. Du satt i sulken och då kan jag se ett översiktsfilm. Och vad är din kommentar till detta? Nej, jag tycker det är... Först och främst tycker jag det är skönt att vara avstängd, men... Ska kan väl säga att det är Starlitchi det handlar om? Ja, exakt. I uppföljningsloppet där. Men sen tycker jag att det är bedrövligt att jag får så... Båda testen blir diskad, att jag blir avstängd och får böter. Och jag försökte överklaga det, men den avslogs. Och jag har överklagat nu säkert 3-4 gånger av olika... Vad hände? Hästen framför mig får galopp och Johan tar ut sin häst som är i tredje spår för att släppa ut mig. Och jag går också med ut, men jag får förträngning på Johan Untersteiner. Och hur ser de som har dömt på det? De ser det som att jag skickar ut Johan, men Johan sa själv till mig utan att jag ens frågade honom från första början, så sa han att han hade tagit ut sin häst och släppt ut mig. Men jag vet inte varför de ska vara så tjurskalliga. Det är liksom... Johans häst hade ingen chans på pengar och jag fick sjätte priset. Det tog de ifrån hästägarna, 70 000 kronor av helt felaktiga grunder. Så det var riktigt bedrövlig diskning måste jag säga. Är det ett problem i det sammanhanget att heta Collini? Ja, det kan jag tänka mig att det är liksom, ja, båda heter Collini, men framförallt att jag är ung tror jag. Att de ska försöka sätta dit oss yngre för att de vill skola om lite grann på reglerna. Att de tycker att det är lite svårare att skola gamla rävar. Men de här yngre är jäkligt tuffa bedömningar på oss hela tiden och det är jag inte ensam om att tycka. Och jag har försökt överklaga fler domslut under året men aldrig lyckats. Men jag vet att till exempel Björn Goop har lyckats 3 eller 4 gånger i år med att överklaga sina domslut. Vilket jag tycker är förvånansvärt. För att så stor skillnad kan det inte varit. Domar överlag då? Är man fotboll så ser man ju hockey i olika nivåer på domarna. Är det så man kommer till exempelvis Halmstad eller Örebro att idag får ni passa mig extra noga för att inte ska åka dit? Ja, lite så är det. De blir ju jämnare och jämnare i sina bedömningar. Men det är fortfarande lite för stor skillnad på domarkåren på de olika banorna för att man inte ska behöva fråga runt vad de är petiga på den här banan. Så är det faktiskt. Så där kan vi bli 10 gånger bättre än vad vi är då. Du har vunnit massor med stora lopp. Du har kört in över 10 miljoner i år. Är du rik? Jag ska säga det att jag är väldigt rik. Jag har en väldigt ljus framtid. Jag fattas ingenting. Jag har en... Jag har ett stort stall där hemma och en brinnande pappa som
som brinner för min framtid, och jag har en väldigt fin familj som har hälsan i behåll. Så jag ska absolut inte klaga. Vi tänkte, vi går mot slutet nu, vi får nog skynda på lite kanske, tiden rinner iväg. Vi tänkte köra lite snabba frågor, en gammal klassiker. Och du får två alternativ och du väljer det som du tycker passar bäst in på dig. Robert Berg eller Klaus Kern? Klaus Kern. Lotfi Kulgin eller Anna Svensson? Anna Svensson. Blondin eller brunett? Lite som bröst eller rumpa. Man kan säga båda. Ja, det tar jag då. Frankrike eller USA? Frankrike. Kör eller träna? Träna. Morgon eller kväll? Kväll, lätt. Åbergs eller Elitloppet? Ja, nu är det ju lite jobbigt för att jag torskar så. Nej, Elitloppet. Johan Lindberg eller Hasse Skarplöt? Hasse Skarplöt. Saga Skott eller Camilla Heinemark? Saga Skott. På tal om frågor så har vi en pristävling här, och rätt svar på förra frågan var alltså, eller i förra podden var, Björn Borg har fått 3 bragdguld. Tennisspelaren Björn Borg har 2, men 1938 fick simmaren Björn Borg ett bragdguld. Vi fick en hel del svar, men först var Mats Persson från Vällinge som får 2 V75-biljetter som belöning. Dagens fråga handlar om trav, och vi frågar helt enkelt, vem vinner årets sista lopp på Jägersro? Mm, så är det. Och det är, ju... är jag avstängd eller? Jag tror det. Vi kanske ska säga att svaret skickas till redaktionen snabela@jagersro.se. Så är det. Ja, det är ju, det är dags att runda av. Vad väntar du dig, Arden, när du kommer hit? Ska vi helt ärligt så hade jag ingen aning. Men, jag... Vad tycker du då? Jag tycker det är bra. Jag tycker det är riktigt bra, för att det är liksom inte... någon spelpodd, utan det är liksom sporten och profilera oss i sporten, så jag är skitnöjd. Det är ju tanken också, eller hur, Engman? Det ska framförallt vara sporten vi lyfter fram. Vi ska inte lyfta fram så mycket spel, utan det, vi ska visa att det finns stora värden i den här sporten. Vi tackar så mycket för att du tog dig tid. Tack för att du kom hit och tack för att du ställde upp. Tack ska ni ha. God jul. God jul. God jul, och så önskar vi alla våra lyssnare också en riktigt god jul och ett gott nytt år. Så gör vi.